Hej allihopa, jag skulle egentligen inte prata ikväll, men jag bad Mattias berätta lite om vad Twitter var för något. Men eftersom han gärna data så ville han att jag skulle ta det istället. Twitter kort är möjligt till att få kollegor i hela Sverige och i hela världen. Ni har möjlighet att lyssna på lärare, skolledare och andra olika typer av människor på högt och lågt och vad de gör för någonting. Men ni har jättegoda möjligheter att få den här typen av inspiration som ni får här ikväll via nätet. För att Twitter är väldigt många korta meddelanden. Alltså ni får kort information snabbt. Det blir inte bra att ni får länkar, ni får massvis av nätverk ute i landet som kan ge nya idéer och ge ny inspiration. Jag har twittrat lite grann här ikväll. Jag tänkte fortsätta med det. Och därför att skicka en tweet till. Ska vi se om vi kan få någon uppdaterande feeden. Det som ligger här då är feeden från hashtaggen TeachMeet. Och där är den senaste och den har inte min senaste kommit. Det här kommer ni kunna se om ni loggar in på Twitter. Massvis av människor gör hela tiden från Skolsverige. Berätta om vad som händer, vad som försiggår. Allting bra som sker där ute. Lite problem också som ska lösas. Men media skriver jättemycket dåligt om skolan hela tiden, konstant. Kör Twitter, ni kommer känna att ja, men, vi gör ju så jäkla mycket bra. Vi har ett läge som är fantastiskt. Vi har ett värde i samhället.